God dag på er. God afton allesammans kanske man säger. Jag har tagit mig ner hit igen. Jag tycker det var väldigt trevligt att sitta här. Hörrni, idag så ska jag göra en liten update. Fan, jag pratar lite tyst för det står en kille här bakom och fiskar. Och jag är ju sådär awkward, vet ni. Man står rätt långt bort, i alla fall. Först och främst så är det den 2 september. Jag skulle gjort en video igår, men det var helt... solen i ögonen. Motljus är ju inte optimalt, men det får bli så helt enkelt. Så. Jag tänkte göra en video igår helt enkelt, där jag redovisar intäkterna. Så det gör vi i dagens video istället. Men sen så ska vi prata om något helt annat. Jag har ju under augusti månad gått live väldigt mycket och dragit in superchatt och såna här saker för att beta av så mycket som möjligt på 3 skulder, det vet ni. Och sen så har jag köttat video, så superchatt totalt, det som blir kvar till mig efter att YouTubes del försvinner och sånt där, det är så här mycket. Jag klipper in som ni får se, och sen så har vi AdSense för augusti som blev 130 631. Och jag gör så att jag klipper in bilden också för att man ser ju inte så särskilt bra här. Och sen så ska det ju bli skatt och sånt där. Så vi får se hur mycket det blir när allting är klart. AdSense för september, eller för augusti, betalas ju ut i september. Så den 23 september får vi helt enkelt se. Så att jag återkommer och återkopplar. Men det vi ska prata om nu helt enkelt är... Jag sa att jag ska börja spä ut de här klippavideosarna, för att den här klippacirkusen fortsätter och fortsätter bara. Och jag menar, ingenting tyder på att den kommer sluta. Tvärtom så har ju folks konton blivit spärrade och såna här saker. Så att vi får väl uppdatera sporadiskt där. Och ni har verkligen bett mig. Jag trodde inte efterfrågan var så stor på min analys av Krippas sanning, min sanning eller vad den heter. Men uppenbarligen så är det, för det är många som skriver och frågar när jag ska fortsätta. Jag har ju lovat er att jag ska ta mig igenom hela den, så att jag tänker att det ska jag göra imorgon. Idag ska jag fortsätta prata om det med pappa, för det har hänt väldigt mycket sen sist. Men först och främst hör ni också 30 grader i Marbella. Grov östgötska överallt. Det är 30 grader varmt, men det snöar som om kallt i Marbella. Ligger nu på Spotify. Så att jag gör så att jag länkar till Anabola grisarnas Spotify-profil här nere. De är ju kompisar med DJ Snöstorm, så att gå mer gärna in och lyssna. Det är 30 grader varmt, men det snöar som om katt i Marbella. I Marbella. Och sen så har vi också rockversionen. Så här går den. Det är 30 grader varmt, men det snöar som en katt i Marbella. Bea, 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 bea. Riktigt fet, men sen utöver det så har vi ju en låt om min största älskare på Flashback. Och den heter Mikro 113. Och den går så här. Och hon surfnar, sitter längre svin, drömmer i det tysta om den dagen då ras. Skulle fucking lyssna, men orden de sviker och vinet rinner. I Maritas värld där hatet brinner. Så att de är tvärschyssta och anabola grisarna släpper frekvent. Så att jag länkar dem här nere i kommentarsfältet under Theres nya video. För hon har släppt en ny video som du ska titta på efter den här. Nu slutar vi tramsa och nu börjar vi prata om det vi ska snacka om helt enkelt. Så där, jag åkte iväg en bit för att fan vad folk det var överallt. Jag får panik. Farsan har ringt till mig flera gånger. Fan vad skönt det är att sitta här och snacka. Jag tog mig dock inte lika högt upp, för att jag var tvungen att bära elskoten. Det var rätt tung, så att det får räcka halvvägs upp. Men i alla fall. I den förra videon så pratade jag mycket om det här, min relation med pappa och sådär. Och vart vi står nu. Fan vad lång tid det tar när jag kommer in på det. Men det är väl bara för att jag drar mig för det.
i alla fall i torsdags så skulle han ha betalat den här hyran då. Och i torsdags så ringde han mig flera gånger. Och han sa ju till mig när han sökte kontakt med mig att det var ju inte därför han sökte kontakt, utan han ville bara prata om oss, om framtiden och så här. Jag har ju svårt att se om det ens finns en framtid. Och jag har snackat med brorsan också. Så här, jag förutsätter att ni vet vad jag pratar om, att ni har sett den förra videon. Har ni inte sett den förra videon så får ni helt enkelt gå in och titta på den. För att annars kommer ni inte förstå mycket alls i den här videon. Men, i alla fall, jag har snackat med brorsan och han känner precis likadant som jag. Så här, att han har svårt att se att det ens finns en framtid. För pappa har ju sagt det till honom också. Han vill ju ta en promenad. Sa han, jag vill bara ta en promenad och snacka om livet, om framtiden, om oss. Det vill han göra med brorsan också, bara ta en promenad och få en kram. Och han vill ta en promenad och få en kram för att han har ångest ju. Och ångest har han ju helt enkelt för situationen han sitter i. Och varför sitter han i den situationen han gör? Det är en säng som han har bäddat helt själv. Och nu har han ångest. Och det, alltså, kan man vända sig till människor när man har betett sig så här emot? Och det är skälet till att man har ångest. Och vilja gråta mot den axeln. Är inte det sjukt hur man ens kan vilja det? Från första början överhuvudtaget. Men i alla fall. Farsan skrev till mig här. För jag svarade på hans sms efter att... Det där är ett bi. Jag tänkte jag springa för livet. Helvete vad lugn han ser ut. Vad trött han ser ut. Det är väl ett sånt här jävla sensommarbi. En till. Fan, är det fullt? Har jag satt mig? Det är ljung här. Om han ignorerar mig. Han låter mig vara. Han flyr. Vad intressant. För den där är inte aggressiv. Getingjävel. Han flög hit och sen vände han såg att det satt någon annan. Så... Men jag tycker ändå att jag... Fan då. Vi hoppar lite högre upp. Jag skrev så här. Ja, men han skriver det här. Ensam är inte stark och så vidare. Och då skrev jag... Varför blev du ensam från första början? Du kan inte behandla människor fruktansvärt, få ångest och sen gråta ut mot axeln du nyss behandlat som skit. Jag har svårt att se att det någonsin finns en möjlighet till en relation efter allt tyvärr. Varnade dig för denna dag i typ 20 år. Till slut sitter du där helt själv. Där är vi nu. Det är inte för att vi är elaka utan för att du ser till att det blivit så genom dina egna handlingar. Har du inte pengar till hyra får du väl sälja elcykeln då? För att det är ju grejen. Jag vet inte hur många elcyklar han har haft. Jag har sett honom på en röd på trossen. Och sen så nu har han en svart som han cyklar runt på också. Så jag vet inte om han har två eller hur det ser ut. Men det finns ju elcykel i alla fall. Så jag skrev att du får väl helt enkelt sälja elcykeln då. Och pappa svarar. Jag skriver och jag menar det också. Jag försöker allt vad jag... Nej, här. Jag vet vad jag har gjort och att det inte kan göras ogjort. Jag kommer respektera det du skriver. Och här kommer manipulationsbiten. Som alltid. Lyssna nu. Jag är säker på att farfar inte skulle velat se oss behandla varandra eller bete oss mot varandra på det här viset. Jag älskar dig min gosse oavsett vad och för alltid. Jo, har du någonsin visat det? Han har sagt det sedan jag var barn. Alltså då han har ju sagt det till mig ända sedan jag föddes och så. Men han har ju sällan visat dig faktiskt handling. Och det är ju vad ett barn behöver. Men det är manipulation är att skriva. Jag är säker på att farfar inte skulle velat se oss behandla oss mot varandra på det här viset. Skriver pappa till mig. Nej, det är jag också säker på. När farsan stod där i farfars sommarstuga. Och det bodde narkomaner där. Eller när farsan infesterade farfars lägenhet med målaren. Och förvara stöldgods i källaren och lägenheten. Och sålde droger därifrån. Och sen är det ju rättegång för det nu i september. Men... Eller när han sålde hela bohaget i stugan i smyg. Eller var det nu än är. Nej, jag är också säker på att farfar inte skulle vilja se oss behandla varann så här. Men grejen är att när du skriver oss behandla varann så här... Så det är manipulation för att det är ju fullt naturligt efter 30 år av det här. Och sen när farfar dör och vi ska vara tre enade och så händer det här liksom. Då är det ju fullt förståeligt att nej,
nu räcker det. När jag redan hade sagt upp kontakten innan farfar dog, nu började det duggregna. Alltså, snälla, den här dagen. Först regn, när jag skulle åka så regnade det. Fick jag vänta en timme. Och så, fuck, bra, nu regnar det inte längre, nu åker jag. Och så åker jag ner och så kommer det fullt med folk. Och nu sitter jag äntligen här på en folkfri plats. Och då börjar det regna nu istället. Jag tittade på vädret och det ska inte regna. Då gör det. Och så en dag när det står att det ska regna, då är det strålande jävla sol istället. Alltid. Men här borta... Okej, det åker ditåt, så att... Ja, vi får se. Så länge det inte blir värre. Lite dugg klarar i kameran. Och... Men i alla fall. Det är fullt naturligt att vi efter att ha blivit behandlade så här tar avstånd ifrån den här personen. Som även bara är av sig när man vill ha pengar. Och då säger... Alltså, så här... Jag och brorsan har ju inte... Han pratar precis som att jag och Ludde har en delaktighet i det här. Och som att vi även är att beskylla för någonting överhuvudtaget. Alltså, jag vet ju vart farfar stod gällande pappa och alla de här grejerna i livet. Och jag vet ju även var farfar stod gällande efter sitt frånfall också. Vad han tyckte och vad han ville skulle hända. Han hade på riktigt ett testamente och ett brev. Låt inte Fredrik gå ner i källaren, gör inte det här och det här. Klara tydliga önskemål. Och han ville ju även att, han sa ju det att ni kan väl vara schyssta mot Fredrik om han sköter sig och är på mattan. Och jag vet ju mycket väl vad farfar menar med att sköta sig och vara på mattan. Som till exempel när pappa arbetstränade på Sille Krog och det började gå bra för honom och sådär. Då skötte han sig och var på mattan. De här alla steg tillbaka och sen blir det så här, det är inte att sköta sig och vara på mattan. Utan han skriver flera gånger i veckan där man knappt kan urskilja vad han skriver eller vad han menar. Han kan inte ens formulera sig. Han är inte nykter och drogfri, han får säga vad han vill. För att jag vet ju att när han är det så kan han formulera sig. I både tal och skrift. Och när han är påverkad av alkohol och eller narkotika. Så kan han varken formulera sig i tal eller skrift. Han är väldigt lätt att se. Alltså, jag kan läsa honom som en bok. Jag har kunnat dela mitt liv. Och sen. Så skrev jag. Farfar, hur menar du? Jag vet precis vad farfar tycker i vilka situationer. Även hur han vill att vi förhåller oss efter hans frånfall. Har du nyckeln? Skriver jag. För jag har frågat om den här jävla nyckeln länge nu. Och nu är det visning den här veckan. Så att vi behöver. Vad en säger så spelar ingen roll. För du säger bara att jag ljuger hela tiden. Även om det inte gör det. Jo, men allting visar sig ju vara en lögn hela tiden. Och sen när man inte... Alltså grejen är du säger så här att ja men vad som helst. Och sen okej. Okay. Men sen ändå om allting inte är precis efter dina villkor så blir du förbannad och ska skita i det. Som julen till exempel. Nej, det var över din värdighet att ta de där testerna för att vara med. Och sen ringer du en vecka efter jul och säger kom och ta de där testerna då. Pappa, då är det ju uppenbart. Då säger du i princip att jag var påverkad då. Men nu är jag ren. Nu kan du komma och ta de där testerna. För att veckan innan skulle du i princip hellre dö. Jag kan göra vad fan. Det spelar inte min roll längre. Okej, men... Jag kan inte visa test. Jag kan göra vad fan. Jo, men det alltså, jo men det var ju där och då du hade chans att jag är helt förmjukad. Jag vill bara kontakta liksom. Jo, men jag har ingen del i det. Nej, men grejen är så här, du pratar precis som att jag och Ludde har alltså, vi har ju bara varit schyssta mot dig och du har ju gått bakom ryggen på oss. Sålt grejer i smyg. Kan du försöka fortsätta vara det? Men allting du tydligen har sagt. Ja, men sen säger du att vi ska... Sen säger du att du sa till mig i julas när du har satt och pratat. Kan vi inte bara dra ett streck över allting och glömma allting? Och då sa jag till dig att jo, men jag förstår att du gärna vill det för att det är bekvämt för dig. Men jag kan inte ignorera mina känslor. Nej, men jag kan väl gå i en tagelskjorta då, Alexander, resten av livet. Om det där du vill. Och liksom... Böja på nacken och skämmas. Men det, hur menar du nu? Så kan inte leva livet. Du vill bara dra ett streck över allting. Ja, vad fan ska jag göra då? Jag visar engagemang, att du är intresserad av familjen. Det kommer bara swish-förfrågningar och samtal. Du ringer till Ludde. Du har inte hört av dig till Ludde på en månad. Och sen hör du av dig och det första du säger att du har problem med hyresvärden och behöver lösa grejer. Att han inte vill det heller, ja. Det jag vill veta, pappa. Kan jag någonsin få en syl i vädret när jag pratar med dig? Någonsin? Ja. Det jag vill veta är, du skriver till mig så här. Jag skriver och jag menar det också. Jag försöker allt vad varje cell i kroppen och hjärnan förmår. Och behöver prata för att orka ensam inte stark. Och du menar att om du får prata och räkna lite grann så blir du starkare då? Nej. Nej, vad är det du menar då? Nej, det
två helt skilda saker. Eller? Ja, men det är det som jag bryr mig om. Du vet att jag har aldrig varit intresserad av siffror och räkningar och sånt skit. Nej, men har jag bett dig att dyka in och börja räkna? Har jag frågat dig efter pengar eller allmosor? Nej, men det är det du börjar prata med mig om när jag frågar om saker. Nej, jag frågar så här flera gånger, vad är det du menar med det här? Och då börjar du... Med dig vill jag bara prata. Absolut inte om siffror och kronor och ören. Ja, absolut inte. Jag vill inte prata med dig om det, för det, du tycker bara det är jobbigt. Ja, så vad var det? Men det finns väl andra saker som jag skrev till dig, som jag hade trott att vi hade kanske kunnat prata om, men det har ju du tvärtsågat att säga att... Jo, men vad skulle det vara då? För att du kör över mig i allt. Ingen idé. Vad skulle det vara då? Nej, men på något, jag bara undrar på... Jag undrar, rättare sagt när jag skrev till dig, om det fanns någonting vi kunde göra överhuvudtaget i den här relationen mellan dig och mig. Och då skrev du att absolut inte tvärnöjd. Men vad har du för exempel då? Vad har du för förslag då till exempel? För att jag har ju lagt fram mina villkor förr. Jag ville prata med dig. Jag sa att jag tänkte att vi kanske skulle bara kunna ta en lång promenad tillsammans. Eller sitta på en bänk och snacka skit. Bara du och jag. Jag har sagt det att vi kan prata du och jag, men då ska en alkohol- och drogterapeut inriktning på familjerelationer vara närvarande till en initial kontakt. Ja, men det är en sån då, för jag har inte nytta av den, men du tycker att den... Ja, det har jag, för att den människan ser när du försöker manipulera mig och säger, men stopp här nu Fredrik, nu gör du det här och det här. Du vet som Staffan gjorde när vi pratade tillsammans. Ja, men ja. Ska jag försöka ordna till något sånt då? I sådana fall? Innan det blir... För det vore ju fint om man kunde vara ute och gå eller sitta och ta en termos kaffe bara med en bull eller något. Jo, men grejen är så här, jag ser inte så här, för grejen är, du i min hjärna är betingad med väldigt tråkiga saker. Alltså jag får fysiska reaktioner när jag tänker på dig eller sån här. Alltså jag mår inte bra. Och det är ju på grund av saker som du har gjort. Er, vad sa du? Det får jag också när jag tänker på er. Ja. Det är där vi står alltså. Att jag mår ju också dåligt av hur relationen är med. Jo, men det bottnar ju hos dig. Inte hos oss. Nej, men det du säger bottnar ju också hos dig. Eller hur? Jag kan inte göra någonting. Jag kan inte göra saker någonting ogjort. Jag kan inte... Vad vill du att jag ska göra, Alex? Ja, men... inte hör av dig när du bara vill ha pengar. Skicka swish-förfrågningar. Nu ska jag hyra... Jag har inte gjort det till dig. Nej, du skriver till Therese och sen så säger att hon inte ska säga något till mig. Så grejen är så att du är en missbrukande far och vi är söner. Och du pratar precis som att vi står på samma grund här. Och det gör vi inte riktigt. Alltså grejen är så att vi har en lång, lång historia som sträcker sig... I alla fall är det samma familj. Jo. Det enda jag tänker... Det är väl en enda gemensamma just nu. Men sen när har du visat att familjen ens är av värde? Ja, men jag kan inte göra det. För varje gång jag närmar mig minsta lilla, vad händer då, Alex? Ja, då så infesterar narkomaner sommarstugan och du förvarar stöldgods och så knark från farfars lägenhet. Men sommarstugan vet jag inte ens vad du pratar om. Det trodde jag inte. Du hade den enda originalnyckeln. Det har jag ingen. Hur? Men du hade den enda originalnyckeln kvar i ditt förvar och de hade kopieringar av den. Men du har ingen aning. Ja, men hon har ju en jävla massa andra nycklar och även till stugan runt omkring där också, vad jag försvar. Nej, ja, det vet jag ingenting om. Jag har ingen aning, Alexander, det har jag inte. Det har ju du gett mig kredit för också. Sorry, igen samma kväll. Nej, det här tror jag inte att ni har med. Jag har en lite annan minnesbild än det. Men skitsamma. Det är oavsett vad. Alltså grejen är, du får ju... Alltså grejen är, det jag ser... Sådana här saker och ting som jag... Jag ser min del i det som jag har en del. Men det som jag ser för att vi ska ha en relation... Det är först att det går i alla fall minst ett år, kanske två, av att jag ser att det liksom händer saker i ditt liv som tyder på att du inte längre lever i destruktivt missbruk. Alltså det vill säga att du kanske, vad hände med Sille Krog till exempel, där är du inte ens kvar längre. Efter att du fick pengar och sånt så sket du i det. Jag var i behovsanställd, jobbade mer än full tid och sen när jag blev sjukskriven. Ja, men strunt samma. En sån situation. Då upphör du
konstigt. Du hade ju precis fått, du hade ju precis fått en rad, pappa. Det här stämmer, men nu ljuger, nu är det något som inte stämmer, för det du sa till oss, pappa, var att du blev sjukskriven igen på grund av foten och att du skulle komma tillbaka. Och så har det hetat hela tiden. Jag är välkommen tillbaka när jag är frisk. Men du, när du är frisk, vadå? Jag har ingen anställning, jag har en behovsanställning, Ali. Det här ska inte börja, här kan du läsa. Okej, okay, men så här då, pappa, så här. Det är lite det här jag menar. Jag fick veckan innan. Ja. Men är du intresserad av att lyssna på så här? Det som jag... Du hittar ju på saker. Nej, det gör inte, för det är du som gör då i sådana fall. För det är vad du har sagt till oss. Så här är det. Det som jag skulle behöva för att de skulle, det är att vi ser att du liksom, jag menar att du reder upp ditt liv, att du har någonting att göra om. Ja, det var en vecka sedan fick jag ett sms som knappt gick att urtyda vad du menar eller vill, pappa. Och då kan du mena att du är nykter, men jag har ju känt dig i 34 år. Du får en signal när du inte har någonting för dig och bara försöka prata lite. Ja, men varje gång så vill du ju ha någonting av mig. Jag behöver i alla fall, jag har 57 års erfarenhet av livet. Något jävla gott tråd skulle jag kunna trycka ur mig också. Ska jag vara ärlig så tror jag inte det. För att ända sedan jag var liten och du var i 20-årsåldern så har du sett livet som att man måste ljuga och manipulera sig fram. Och jag ser inte livet så. Du har ju liksom... Det gör inte jag heller. Men pappa, du har ju till och med sagt att du ljuger till och med när du inte ens måste för att det sitter så djupt i dig. Ja, det var det är mycket svårare än att sluta med pillerna eller med något annat. Det är ingenting som jag använder som ett verktyg. Nej, men det jag skulle behöva i alla fall för att vi ska ha en relation, det är att det liksom... Ja, men får jag fråga så här, är det här livet du vill leva resten av livet? Arbetslös och bo i andra hand? Nej, det tror jag inte. Och därför menar jag att jag vill se dig ta revansch på livet. Att du liksom inte åker, sitta på trossen med hål, pappa. Hålögd, mörka ringar, urmärglad, skakar med en cigarett i mungipan och luktar kemiskt. Och det är liksom inte... Nej, men det är sanningen, pappa, för det är så du ser ut när vi träffar dig varje gång. Och du ser värre och värre ut varje gång. Du ser inte friskare ut. Du säger att du mår bättre. Men ibland kommer ett sms. Kan jag få prata till punkt någon gång? Jag får aldrig prata till punkt. Jo då, säger du. Du högg av mig precis. Det är så här våra samtal har sett ut sedan jag var 14 år. Jo, men du beter ju precis nu, pappa. Snälla, får jag prata bara. Du beter ju precis nu som du gjorde när du hade oss i ditt liv. Du beter ju så nu med. Prata med publiken och hugger av mitt i meningar för att säga ditt. För att du känner dig påhoppad och bara kör över. Alla, jo, det gör du visst. Du säger bara nej. Jag försöker hitta någon väg. Nu förstår jag inte vad jag menar. Men det jag vill i alla fall för att vi ska ha en relation. Det är att du är på livets bana igen. Då skulle jag kunna tänka mig att du skulle kunna kanske bli en tillförlitlig farfar. För att det är tecken... Ja, pappa, det vet kan bara du svara på. Det är din bana som du måste liksom göra själv. Men... Kanske kan det vara så att man behöver någon så är det, men alla människor är inte där, utan vissa har försatt sin situation där man först måste jobba sig upp och visa att man ens är värdig att lita på igen efter att ha kört allt förtroende i botten. Det har du alltid sagt, och tack vare det... Han pratar så mycket så att nu glömmer jag vad jag skulle säga, och nu är vi någonstans där det inte ens är relevant. Han är inte nykter ens. Nej, utan det fungerar faktiskt så att i 9 fall av 10 när en narkoman har blivit av med relationer, så fungerar det ju så att de faktiskt måste visa först att de är att lita på innan folk ens vågar ta i dem igen. Och så ser det faktiskt ut, pappa. Kan man få någon att visa det för?
Ja, när du har gjort jobbet, men du måste ju... Vad är det för jobb du pratar om? Jag förstår inte. Det är svårt att möta dig, pappa. För det jag menar är att jag vill se att du liksom lever som alla... Så här då. Jag vill se att du är som vilken 57-åring som helst. Ja, först. Jag åker in. Jag är med på föredrag på tisdagarna. Jag är där, sitter och pluggar på onsdagarna. Jag rapporterar på fredagarna. Jag rapporterar till Arbetsförmedlingen en gång i månaden och Försäkringskassan en gång i månaden. Så här har det alltid låtit. Han pratar massor av vad han gör och sen så glömmer man. Det är ju hjärntvättning. Skitsamma. Jag försöker. Jag vet inte hur många jobb jag har sökt. Jag har pratat med honom. Alltså jag vill slita av med skinnet, kasta det på marken och pissa på det. Så irriterad är jag. Hör ni hur han pratar? Han tror att jag lyssnar på allt det här. Och skulle jag börja prata nu, han skulle bara fortsätta. Så är det när man pratar med pappa. Det tar aldrig slut. Man säger en kort mening på 30 sek och förväntar sig att han svarar att man ska få ordet igen. Sen pratar han i flera minuter och man glömmer vad man ens ska säga. Pappa, jag hör samma sak jag har hört i 30 år. Alltså, får jag säga en sak? När jag säger en sak på typ 10 sek så förväntar jag mig att du ska liksom svara på 5-10 sekunder så att jag sen kan fortsätta till poängen jag skulle komma till. Inte att du ska hålla en monolog på flera minuter så att jag glömmer vad vi ens pratade om. Ja, för det är ju ofta så folk kommunicerar. Så när du och jag pratar, ska man summera hela samtalet så har jag kanske fått 1,5 minut i prat och du 40. För att samtalet ser ut att jag säger något kort och du har jordens utläggning och sen återfår man aldrig ordet igen. Jag har förstått vad du säger, Alexander. Jag ska försöka bättre mig för det. Jo, men det har du, sa du i december också. Det är så här kommunikationen ser ut med dig. Man blir totalt överkörd och man når inte fram. Och grejen är så här, när man försöker prata med dig. Nu när jag pratar med dig så sitter du redan och funderar på vad du ska säga härnäst. Du lyssnar inte på mig. Jo, jag lyssnar väldigt noga. Nej, jag upplever inte det. För att jag upplever att du väntar till du får ordet så att du bara kan mindless mumla i minuter. Så att jag glömmer vad vi ens pratar om. För jag frågar om du tycker att du låter nykter på rösten nu. Nej, men jag vet inte hur det är. Jag skiter ju också i hur jag låter. För jag är det och det vet jag. Jag försöker bara liksom... Det har du sagt till mig på riktigt när du sitter på golvet och inte kan ta dig upp. Du säger så här att om ett år, du får visa först att du är på livets bana och så här. Jag förstår. Hör du att det är manipulation all the way? Det är man det. För jag vet inte riktigt hur jag ska bära mig åt. Nej, men då kan du ju till exempel ha en vårdplan, pappa. Har du det? Nej, det har jag inte. Nej, det är väl till exempel kanske det absolut första steget. Varför har du inte det till exempel än? Om du menar allvar med att komma tillbaka. Jag behöver inte det. Jo, det behöver du, pappa. Det skulle stå helt andra saker än vad du förväntar dig. Vad skulle du stå i den då? Ja, det är inte... jobb och... Det är 57 år, Alexander. Jo, men nu pratar jag med vårdplan för att tillfriskna från missbruk. Ja, det kan jag göra enkelt bara att ha en normalitet. Det är det här som är problemet, pappa. Du dricker och drogar fortfarande. Oavsett i någon bemärkelse så vet ju både du och jag att du gör det. Och, jag har gjort det. Nej, men det har aldrig någonsin i talande stund har aldrig gjort det just nu, utan du har alltid gjort det. Men nu får jag prata, snälla. Ja. Vad du än säger... Så var det en vecka sedan jag fick långa sms där inte en fan mening gick att tyda. Det hade aldrig ens gått iväg om du inte var... Jag var nog inte riktigt nykter. Nej, och det är en vecka sedan, pappa. Ja, det tror jag. Ja, det kan jag vara. Ja, och här säger du ju själv att du inte var nykter. Ja. Då är det alltså så att... För jag frågade dig om du är alkoholist och narkoman. Ja eller nej? Det är lätt att svara på. Är du alkoholist och narkoman? Ja eller nej? Jag har inte tänkt på
definitionen. Nej, men det är väldigt viktigt att man definierar det här, för att det är väldigt viktigt att man är ärlig mot sig själv. Definierar, skulle du kalla dig själv för en narkoman och en alkoholist? Ja eller nej? Jag kan inte svara så enkelt. Okej, okay. Svaret är väl uppenbart. Pappa, har du fått lära dig på nämndemansgården? Nu fortsätter du igen, får jag snälla ordet. Har inte du fått lära dig på nämndemansgården gälla? En gång missbrukare, alltid missbrukare. Och medan man är nykter så gör missbruket push-ups. Har du fått lära dig det? Så då... skriva mig på näsan hur det är om missbruk. Det tror jag nog ganska också skillad i. Nej, men nu frågar jag pappa. Pappa, är du en narkoman och en alkoholist? Ja eller nej? Vad säger jag så här? Jag kan inte definiera, jag kan inte säga så. Okej, okay, en till grej. Det var jag så korta svar, tack gärna. Så att jag kan prata. Om jag ska ha en relation med dig så är ärlighet viktigt och transparens. Och att till exempel... Jag dricker ibland och tar droger ibland, det stämmer. Du dricker och tar droger ibland, säger du. Och du gör det fortfarande då? Ibland? Ja, men inte än. Inte veckovis. Nej, okej. Okej, men du säger i alla fall att det händer. Jag får prata då. Ja, men för jag vill komma till en poäng. Jag vill bara att du svarar ja eller nej. Ja, ja. Men nu har jag glömt som alltid. Alltså, det är så frustrerande att prata med dig, pappa. Jo, så här. Du säger att det händer ibland. Och... Tycker du våran, min och Luddes uppväxt ser ut med alkohol och droger? Är det då lämpligt att du någonsin ens funderar på att konsumera det någonsin igen? Så här är det, pappa. Och det är det här jag menar. Och det är precis det här jag menar. För att du och jag ska ha en relation så måste du förstå att du är en alkoholist och narkoman och du kan aldrig röra skiten någonsin igen. Och framförallt ska du vara en farfar till mina barn så kan inte du säga att det händer att jag gör det ibland. Och det är där vi står ju. Och det är det jag menar med att du ska vara en helt normal 57-åring knarkar inte ibland. Och framförallt inte en helt normal 57-åring som har haft en problematik med alkohol dricker inte ibland. Alltså, varför ska du utsätta dig själv för att locka ditt eget missbruk? Alltså, det du säger går inte ihop, pappa. Du vill ha båda världar och det går inte. Du... Nej, okej. Okay, men för att du ska ha en relation med mig är det total avhållsamhet från alkohol och droger för resten av ditt liv till dagen du dör. Förstår du vad jag menar då? Ja. Ja då, säg. Du sa faktiskt en ganska klok sak för ganska länge sedan. Ja, vad sa han? Vi kan umgås med dig, vi kan prata och så vidare. Så länge du inte är påverkad, inte är akut abstinent... någonting i min närvaro. Det har jag inte, det har jag faktiskt försökt att inte vara. Jag har inte dykt upp hos honom eller ringt så jävla mycket. Okej, men för mig... Jag har försökt det, ja, men det var ganska klokt sagt ändå. Det tycker inte jag. Det tycker jag är att... För mig är det... Det är inte att mata vargen, Alexander. Nej. Det är kanske... Så du tycker att din lösning är att... Att du kan komma till Ludde när du är nykter och inte abstinent eller påtänd, men du kan ändå vara en farfar som i hemmets lugna vrå kan dra en lina ibland, eller vad är det du menar? Nej, du hör ju pappa, det är inte en farfar. Jag vill bara ha min familj och mina söner, sen resten det kan jag ha så skita med lätthet. Okej, men dina söner, jag är helt övertygad om att Ludde vill inte umgås med dig heller, även om du är klarnykter för dem, om det sen händer att du om 2 dagar går hem och öppnar en bärs och drar en snort tjack. Ja, jag har förstått att han inte alls vill umgås eller prata med mig. Nej, och det är ju på grund av att du inte ser det här, pappa. Alltså jag och Ludde ser ju så här att du är fortfarande aktiv i missbruk. Och då kan du inte vara en del av våra liv då vi har många barn. Pratar om vårdplaner och annat. Precis, ja. Som det var så illa som det var då. Men du är en missbrukare, pappa. Jag är inte riktigt där. Jag är på ett litet annat plan i alla fall. Det är inte som det var i Nyköping. Pappa, det är som det har varit i alla år. Det är som det har varit i alla år. Pappa, ska jag vara ärlig med dig? Du ser sjukare ut idag än vad du någonsin har gjort. Du såg friskare ut i farfars lägenhet än vad du gör nu. Ja, jag känner mig... Det är det som är så konstigt.
Det är det som är så konstigt. Mera knäckt än jag någonsin har gjort. Trots att inte... Jag behandlar mig inte mig själv så destruktivt som jag har gjort. Men ändå så känner jag mig fan. Jo, men pappa, så här är det. Kan du förstå vad jag menar? Alltså, kan du förstå? Men, nej, men du pratar precis som att det är konstigt att jag som din son kräver total nykterhet för alltid om jag ens ska ha en relation med dig. Nej, men jag tycker väl ändå att vi... Det är inte att det är fullt förståeligt. Och därför har det accepterat till 100%. Ja, men då förstår du ju också att jag vill... Min inställning är att det behövs en vårdplan för tillfrisknande från missbruk innan jag ska... Va? Ja, det behövs en vårdplan för dig för att tillfriskna från missbruk då du är alkoholist och narkoman. Du har druckit och drogat i hela mitt liv och jag har sett det själv. Du kan inte kalla dig för att du inte är missbrukare eller alkoholist, pappa. Det finns inte. Och för en vecka sedan... Nej, jag kallar mig inte någonting. Nej, men... Okej, men så är det. För bara en vecka sedan... Ja, en vårdplan. Du och jag behöver ingen plan, för att då blir det manipulation rakt igenom som alltid. Vi behöver... Jag behöver en... Men jag gör vad fan som helst. Jag kan ju upprätta en vårdplan. Jag kan göra precis vad du vill. Men det är inte riktigt det jag behöver. Nej, men... Jag kan göra det. Det är precis riktigt. Men det här är ju självförnekelse, pappa. Det här, vad är det du behöver då? Ett samtal då ändå. Telefonsamtal. Det räcker för att du ska... Info om vad som händer. Fast det, pappa, då lägger... Nej, då lägger du ansvaret för din nykterhet i andras händer. Nej. Jo, det gör du, för du säger, jag sa, vad är det som krävs då? För att, då säger du ett samtal ibland då och då. Nej, jag har någon att ringa till. Ja, och du... Du kan ringa mig och kolla hur läget... Nej, för att jag önskar vilja att du ska ringa mig, eller för att jag önskar vilja ringa dig, så vill jag veta att farsan har varit nykter i ett år och han är på väg tillbaka. Fan, det går bra för... Hur ska du veta det? Ja, vadå, hur ska du veta det? Du kan... Du... Någon kontakt, du kanske skickar ett sms. Titta här, min nya arbetsträning som jag går till 5 dagar i veckan. Och här har jag fått ett förstahandskontrakt. Titta. Ja, vad roligt, säger jag. Och sen så går det ett år och sen så visar du nyktra prover när vi börjar prata. Och sen så, på det viset, det har vi aldrig gjort. Det har vi aldrig testat. Varje gång har vi gjort det här som du säger nu. Och då, det har ju aldrig funkat. Kan vi inte prata det här, jag provar det här nu som jag säger då? Ja, men tänk om du sitter där och tittar på den här utvisningsbåsen. Det blir hemlös. Kanske mår dåligt. Vad fan? Det... Återigen nu så lastar du över det på andra. Men pappa, nu lastar du över ditt... Nej, men återigen här. Vad då stå på avbytarbänken och titta på när du blir hemlös? Vad hade hänt om jag var i ditt liv då? Vad skulle jag ha gjort då? Vi kunde prata, vi kunde snacka. Du lägger över ansvaret här på andra. Som du säger är du 57. Du lägger över ansvaret. Du säger att annars kanske jag blir hemlös och avbytarbänken. Det är ditt ansvar oavsett. Annars, sa jag inte. Jag sa att det vore ju lättare att klara av det här om man... Och du hade väl lättare att se någonting om det fanns någon typ av kontakt. Varje gång jag har haft kontakt med dig, pappa, så har jag nästan lösts upp och min familj splittrats. Och det är därför jag säger att... Det är därför jag säger att det som alternativet du säger är att vi skulle gå tillbaka till en sån situation igen. Nej, men det jag säger här nu och det du inte svarade på var att det du säger här är den metoden vi har tillämpat och provat varje gång. Och det har aldrig funkat. Det jag sa, har vi aldrig provat? Kan vi göra det, sa jag. Och sen började du snacka om annat. Men ska vi prova att jag ska skaffa jobb och ordna upp mitt liv och... Allt det här var på livets bana. Ja. Först så ska vi ha... Ja, för att då, du skulle aldrig kunna upprätthålla ett missbruk om du har ett jobb och livet... För då visar du att jag knarkar inte och jag dricker inte. Det du visar så länge livet står still här. Jag tror inte att en sån gammal räv som jag skulle
kunna, jag skulle väl kunna ha ett jobb som tjuvdra linor och på ren dumhet. Men vad fan, det vill inte, jag skadar inte, det jag har gjort. Jo, det är det du har gjort ju. Det är så alla åren har sett ut. Jo, men gjorde inte det. Vad sa du? Inte det jag jobbade, men det fanns en del. Pappa, du är över 55 och du kunde jobba i över ett dygn i sträck på Sille och du var fortfarande pigg med klara ögon och ett leende på läpparna efter det. Ja, jag tyckte det var jätteroligt. Jag saknade mig fruktansvärt. Ja. Jag skulle kunna gå tillbaka i morgon då. Jag skrev till det. Men varför gör du inte det då? För du sa att du var välkommen tillbaka när du vill. Ja, ja. Jag skulle vilja komma tillbaka. Jag kan jobba 24-7 om det bara är så, känns det som. Ja, det... Jag får inte. Det är ett bra första steg. Och sen när du har varit där ett tag så säger du, nu har jag funderat på en vårdplan, jag har de här kontakterna, så här ser det ut. Ja, och sen så kanske vi kan sätta oss och snacka tillsammans med en alkoholdrogkräver. Men pappa, jag vill inte ge dig en chans till att manipulera mig, gaslighta mig. Det finns inte. Alltså, ska vi ha en relation igen? Då ska vägen tillbaka vara en väg vi aldrig har tagit förut. För jag vägrar att börja gå på en stig där jag vet vart den leder varje gång. Jag vill gå på en ny stig nu som jag aldrig har gått på. Där jag känner att det här är nytt och det här är fräscht. Och det här är faktiskt givande. Jag kan fundera över vad det skulle kunna vara. Nej, men det finns bara ett. Det finns bara ett sätt det kan vara på. Nej, det finns inte, Alexander. Du kan inte vara så självgod som du tror. Självgod är jag inte, utan jag, det här har jag lärt mig på anhörigveckan. Ja. Det här har jag lärt mig på anhörigveckan. Ja, men då är det dags att ompröva kunskaperna. Hur menar du då? Det fungerar inte i det här läget. Jag menar, du kan inte vara... Säger du? ...säker, som du säger att det är. Så då tror jag du inte har det helt klart för dig. Du får nog ompröva till dig. Det finns någonting annat än det här som du säger, för jag tror inte att det är någon vidare god väg till framgång. Nej. Vad tycker du då? Ja, jag vet inte heller, jag får väl också fundera lite grann på om det är någon nytt, någon som inte har testat. Ja, men jag har ju precis sagt något, jag har ju precis väldigt specifikt presenterat en lösning som inte har testat. Ja, men det är den enda lösningen som finns, för att jag menar, annars är det ju du och jag där bara, igen. Nej, men ja, men det är den enda lösningen som finns, för det är kört. Ja, men då är det så du får vara, pappa, för att, alltså, jag har gett dig chans efter chans i alla år, och det är så här, det har inlätts varje gång. Och sen, alltså, jag menar, varför skulle det bli annat nu? Jag vägrar gå på den stigen igen. Som jag vill ha. Vet du, det är inte upp till mig. Som jag tycker att det ska vara. Menar du att det är jag som har gjort det här valet nu? Nej, men kanske måste titta, navelskåda lite och se, finns det någonting annat här? Finns det någon annat? Så att du tycker inte att det är en bra idé att du börjar på Sille Krog, är där ett tag, och sen sätter du oss och jag med drogterapeut och gör en plan? Alexander, verkligheten ser inte ut så. Verkligheten ser ut att jag kommer att operera foten här nu någon gång i november, oktober-november. Smärtstillande opiater. Ungefär 1,5-2 års lång rehab. Du vet hur det var med högerfoten. Och vad kommer du få för smärtlindring då? Ja, det vet jag inte, Alexander. Det har jag inte tänkt en tanke på. Men jag förstår att det är det första du tänker på. Ja, men det kan det väl du förstå, att det inte är så konstigt. Nej, för att, pappa, får jag fråga vad har hänt? Det får inte de avgöra, jag har inte en skit. Nej, men det får inte de avgöra för... Ja, men jag är inte intresserad av den typen. Nej, men det... Nej, men... Tvärtom, man mår bara illa. Men det jag ska säga är att du får vara försiktig, för att det som har hänt vid var enskilt tillfälle under var enskild operation tidigare är att du har blivit vansinnigt opiatberoende. Det har inte hänt att du opererats. Innan, Alexander, så det där vet du tydligen inte riktigt hur det förhöll sig. Det var jag redan innan. Pappa, får jag fråga vem som vet? Killen som var nykter och tonåring eller killen som låg och dreglade på soffan? Vem tror du bäst minnesbild? Du vet inte vad jag gjorde innan operationen. Jag var gravt beroende innan det. Inte av opiater, det var benzodiazepiner. Nej, jag var opiater. Det var allt som man ger.
Ja, ditt opiatberoende kom när jag var 16 år. Innan dess var det alkohol och benzodiazepiner. Och det var när du var inblandad i bilolyckan och gjorde illa huvudet. Då uppstod ditt benzo, eller ditt opiatberoende för första gången. Och innan det var det bara benzo och alkohol. Jag var ute och reste i Malmö. Ja, det vet jag däremot. Men det är ju... Morfin, de sjuksköterskor, de skickar hem till Petsgången. Vad fan, absolut. Men ditt beroende och din daily go-to var benzodiazepiner. Och efter bilolyckan så var en daily go-to opiater. Och nu är det missbruksvärden jag pratar om. Då är det daily go-to, så jag menar. Inte bara någonting här och någonting där. Ja, det var ju skit. Finns benzon? Nej, han finns opiater. Nej, finns alkohol. Det är den trappan då. Ja, precis. Men nu sitter vi och ältar en massa med jävla droger. Jo, men du säger ju själv att du har en analkande operation här och att du vill ha en inledande relation, och då blir jag orolig. Jag kommer inte kunna, det blir inte tal om att jobba. Jag vet inte, det kanske till och med blir förtidspension. Det blir ju på vad de bedömer, hur de bedömer det här läkaren sen. Jag hattar ju runt på för fan, på ett sticker ut en benbit fan under hålsoten som ska sågas på med. Med sågar och sätter i gänger och stag. Fan, det är väl inte... Jag tror inte upp och hoppar och skaffar mig ett jobb inom ett år. Nej. Och särskilt inte det är ett jobb jag står och går i hela arbetstiden. Okej, men du vet vad mitt förslag... Nej, det är bara inse. Liksom. Det är faktum, det får jag göra. Så att det är... Okej, men en vårdplan skadar oavsett inte. Du får fundera på en lösning då, så jag har svårt att se någon annan väg. Jag skulle vara intresserad av vad du ser för ett innehåll i en sån. Men jag har ju varit väldigt specifik ju. Jag har ju varit väldigt tydlig med det. Vad ska innehålla? Vad ska jag göra? Ska jag gå någon kurs? Jag fattar inte. Vadå gå någon kurs? Det är inte det. Jag behöver inte hjälp. Nej, jag behöver ett liv, för fan. Ja, och det... Jag behöver inte komma på banan i livet. Men pappa, man kan inte bara hoppa in i livet och nu är jag här, utan det är en väg dit. Du är alltid, när du träffar en tjej, pappa, då ska du köpa ett hus och gifta dig och köpa en bil. Eller när du ska återfå en relation, då ska man bara bam, landa mitt i den. Alltså allting vad den är ju en väg dit. Jag förstår det, liksom. Man behöver inte göra saker krångligare och jävligare än man behöver vara. Exakt, precis. Det är på jävelskap, och fan. Man behöver, det behöver inte vara svårt och krångligt. Man kan försöka, jag menar, men du vill inte, jag vet inte vad jag ska göra, vad du förväntar dig. Men säg inte att pappa, du säger till mig att jag inte vill. Jag skulle snarare vilja säga att jag vill, men du inte vill. För att jag är väldigt stängd och sluten efter allt som har hänt. Men säger ändå att det finns en väg. Och du säger att du är redo att göra vad som helst. Men du vill inte gå den vägen som jag presenterar. Att gå ensam och... Får jag bara säga en sak, pappa? Ja, men varje gång... Det kommer ju inte bli någon succé. Nej. Jag tror det är en annan typ av plan vi behöver. Med ett annat innehåll också. Ja, precis. Än de vägar vi har gått för. Det är bara det här vägen. Gäller då är det. Nej, men så här, du säger varje gång, pappa, som du vill inleda relation. Du säger att du vill med vad som helst. Och då säger jag så här, okej, det här gäller. Och då säger du, ja, nej, det skiter vi. En vårdplan för en väg till total avhållsamhet från alkohol och droger. Samt att vi pratar inledande gångerna tillsammans med en alkohol- och drogterapeut specificerad på familjerelationer. Okej. Var är du någonstans? Jag måste testa och käka, för jag har inga pengar till mat eller någonting. Låt som en jävla båt. Nej, det är helt så Fredrik. Jaha, men du sa ju att hon var en aktiv narkoman som drar rövpannor, sa du, för en månad sedan. Ja, som jag är. Nej, men det var bara en månad sedan, pappa, som du sa att hon var... Vad ska jag göra då?
Sos. Vadå ja du Alex? Det är väl det därför de finns eller? Ja man tycker det va? Ja. Det fick till med farfar känna på verkligheten. Han trodde inte det var sant. Han pratade med honom och ser hur det står till. Men den här kyrkan då som du gick till? Också. Nej det har vi försökt undvika så gott det bara går. Okay. Men pappa, situationen nu är den att du säger att du vill ha en relation och komma tillbaka till livet medan du är hemma hos en aktiv narkoman. Och när det bara var en vecka sedan jag inte ens kunde tyda vad du skrev. Förstår du varför jag inte riktigt litar på det här? Ja, men det kan du göra för det förekommer inte det just nu. Det kan du göra, säger du. Sånt är det kan vara lugnt för oss. Pappa, du sa att hon drar specifikt, sa du, rövpannor. Mm. Ja. Ja, är det lämpligt umgänge då tycker du om du verkligen nej, vill visa att men du vet hur ska jag välja då? Ja, men hur schysst är det att utnyttja människor då? Det gör jag inte. Men du säger själv att du är där bara för att få mat i magen. Ja, men det är kanske min tur nu. Vadå din tur nu? Ja. Va? Vadå din tur nu? Jag känner mig ganska utnyttjad. Känner du dig utnyttjad? Mm. Av vem? Tidigare. Tidigare? Av hon eller? Ja, bland annat. Fast du har ju bott hemma hos henne i flera månader och fått äta där gratis med hennes familj. Det stämmer inte. Du har ju sagt det själv, pappa. Nej. Vadå nej? Du fick ju till och med åka runt på hennes elcykel hur mycket du ville. Du visade den för oss till och med. Min. Jag köpte den. Nej, men den nu pratar jag när du bodde i Nyköping hemma hos henne. Den som du hade när vi hämtade dig utanför bion. Som du cyklade och lämnade utanför henne när vi drog iväg till stugan. Men pappa, du säger emot dig själv i olika situationer där det passar. Nu tror jag att jag håller på att bli snuffig bara. Det stämmer inte. Jo, du bodde hos henne för ett år sedan. Nej. Vadå nej? Det gjorde du visst det. Jag tror inte gjorde. Du bodde hos henne och hennes kille. Någon gång då och då. Ja, men varje gång vi var i Nyköping när vi höll på att rodda med farfar så var det ju där vi hämtade dig. Flera gånger i veckan hemma hos henne. Men skitsamma, på vilket sätt har hon utnyttjat dig då? För fan, jag var tvungen att känna efter vad fan är jag som är snurrig. Men på vilket sätt har hon utnyttjat dig då? Ja, det har väl alla gjort, tror jag. Hur menar du? Vi kan sätta oss på en bänk, du och jag, och prata om det. Ja, men målaren var det ju du som bjöd in själv. Du sa att du kände en kille. Hur skulle det vara om du får med hela bilden klar och sanningen är klar för. Ja, jag har utgått ifrån att det är den du har sagt till mig. Alltså pappa. Jag kan ju bara utgå ifrån vad du har sagt till mig. Nu menar du att du har blivit utnyttjad av alla. Så alltså, målaren var det du som sa till oss, jag känner en kille. Sen var det du som kontaktade honom. Therese har ju du bott hos. Det var det från början, ja. Ja, alltså, men nu menar du att de här människorna har utnyttjat dig. Ja, definitivt kan jag säga. Okej. Okay. Men det får man skylla sig själv. Okej, okay, så att du ska hämnas på henne då, men du är där och äter mat nu. Nej, tvärtom. Det gör jag inte alls det. Men vad menar du med det där? Det lät ju... Jag överlever bara. Va? Ja. Jag håller på att försöka tota ihop en annons och sälja elcykeln. Ja, det är sådana saker jag brottas med. Jo, men istället för att ta bussen till Nypan kan du ju handla och käk på trossen till exempel. För vadå? Ja, för pengarna åkte buss med. Jag har ett busskort som jag köper en gång i månaden så jag kan ta mig till Lärna flera gånger i veckan. Ja. Ja, men kyrkan, SOS, alltså det finns hjälpgrupper. Tror du den här gruppen gillar? Men pappa, är det enda alternativet du har för att få mat i magen? Sätta oss ner i så fall. Du kan få vara som en liten fågel på min axel så får du se hur det går till. Jo, men det här skulle ju inte vara en trygg
relation för mig att ha. Alltså jag har 3 barn, pappa. Men tror jag vill ha det så här då? Nej, men det är det här jag menar. Du måste ta det ifrån innan vi kan inleda en relation. Ja, det kan inte jag svara på. Det kan inte jag veta. Nej, det kan inte. Nej, men pappa, det är du som har försatt dig där. Det är du som måste lösa det. Jag kan inte göra det. Nej, det ber jag inte heller. Men var lite ödmjuk inför situationen då. Och försök förstå. Jag försöker förstå. Jag är ödmjuk inför situationen. Och så länge jag är där och möjliggör... Titta och ni förstår bara för att det är okej, okay, du vill inte, men fine. Jo, men jag tror att jag är någon annanstans än vad jag är. Jag är inte på den platsen där du tror att jag är i livet. Det är fan så mycket mer komplicerat. Det både är svårare och enklare. Enklare för jag gissar att jag har inte samma problem att blottas, men svårare för att orken triter och det engagemanget och styrkan som krävs känner inte riktigt att jag har den. Börjar sina, jag försöker resa mig upp, men nu får man en liten putt, man sätter sig resa igen och sen tar ett lite steg dit och ett lite steg där och nu kommer ingenstans. Och vad ska vi göra då, ja, menar du? Jag ska försöka se om man kan få lite kompetens, för det var nyttigt för det kände jag, det hjälpte mig att tänka lite klarare på man skulle gå till väga för att lösa olika problem, delproblem och så vidare. Det var faktiskt jävligt bra. Mm. Ja, det är någonting jag skulle kunna tänka mig. Ja. Ja, för det gav mig jättemycket. Mm. Ja, du får fundera på en egen lösning då, som ett förslag. Du vet mitt förslag. Ja, men då kan man, om du någonsin skänker i den tanken så försök att tänka på alternativa saker också. Det finns bara inte en enda enkel lösning som, och det är bara den som funkar. Ja, men jag såg ju en lösning bara direkt, och det är ju den rätta vägen som alla hade rekommenderat. Och sen så säger du att vi ska hitta en annan lösning. Vad vet vi inte riktigt än? Vi ska fundera fram det. Varför kan vi inte bara ta den som kommer till oss direkt? Du kan säga att en plan, ja visst. Ja, det stämmer in i allt du har sagt. Så det är inga konstigheter. Nej, och det är ju inte en trygg tillvaro att umgås med dig, alltså för jag, alltså med barn och sådär, pappa. Det går ju inte nu. Nej. Alex, du ser inte vidden. På den femte här nu, du är uppe med busskortet. Jag kan inte ta mig in till Nyköping och läkaren den 6:e till ortopeden. Jag kommer inte kunna ta mig in till länet, så jag kommer inte få några pengar från Arbetsförmedlingen, för jag blir straffad när de drar 45 dagars... Jo, men det här är grejer... Det här är... Jag vet inte hur det här har i vår relation. Det är sådana problem att brottas med, för fan. Det är sådana här akuta problem. Jo, men... Inte nå. Ja, det här är akuta, hårda problem som gäller... Det gäller mat... Att få pengar till mat, få pengar till att betala. Jo, men det är ju pappa, det är ju problem som du står i. Det är ju problem som du... Jo, men det är ju problem som du står med vare sig vi har en relation eller inte. Ja, men det kanske är enklare att stå lite starkare om man har någon form av relation. Hur då? Du har inte mera mat för det? Eller mer pengar till busskort för det? Nej, det är inte det jag ska besvära den här skiten. Jo, men du säger att du behöver för att orka. Men alltså, en relation ger ju inte pengar. Ja. Jag har inte råd att ge dig pengar. Nej, jag har ju 3 barn. Alex. Ludde det också. Det är inte det jag behöver, Alexander. För helvete. Nej, men det är det första du börjar prata om. Jag är ledsen, Alexander. Det här går inte längre. Jag klarar inte av det här. Det känner ingenting till. Det känner inte dig någonting till att fortsätta att känna. Och mig gagnar det inte heller. Nej, jag har känt det i en timme ungefär. Vi kommer ingen vart. Du skjuter ifrån dig allting och det är en mur. Vi kan nej, inte, du inte, vill inte mötas. Nej, jag skjuter inte ifrån mig. Men jag kan säga så här att som läget är nu så kan vi inte mötas. Det är helt rätt. Ja. Det känner jag också. Ja, för att jag kan inte umgås med dig, pappa. När jag vet att du hänger med narkomaner för att få mat och du pundar ibland och sen sitter vi där och fika med barnens farfar. Och så skulle det inte vara, Alexander. Du har låst in dig i ett hörn och tydligen har väl jag också gjort det som du säger. Ja, men det är ju så situationen ser ut just nu.
Varför skulle den ändras bara för att vi har en relation? Då lägger du återigen din nykterhet i våra händer. Men pappa... jag lyssnar på vad du säger. Det är det jag gör. Det är dina ord. Du sa till mig att det händer ibland. Ja. Ja. Vill du inte att det ska vara heller? Jo, precis. Och då menar jag att då kan vi inte... Hur ska vi då kunna ha en relation, menar jag? Ja, men det skulle vi kunna ha, för om vi hade det skulle det inte finnas något sånt överhuvudtaget. Ja, men då lägger du ju din nykterhet och det ansvaret för din nykterhet i våra händer. Det är allt sånt är helt dåligt, mitt ansvar. Ja, men pappa, du säger så här att just nu så dricker och drogar du ibland. Men om vi skulle ha en relation skulle du inte göra det. Det du säger då är ju att din nykterhet är upp till oss. Det är ju det du säger. Så du säger till mig så att hade jag umgåtts med dig skulle du vara nykter. Riktigt och stort, Alexander, som det har varit. Så det skulle vi kunna skita i på en gång. Nej, men då hade du ju gjort det vid det här laget med tanke på hur destruktivt det har varit för dig. Då hade du inte ens velat att det ska vara en del av ditt liv själv. Nej, jag vill ju inte det. Nej, men då hade det ju inte hänt ibland. Jo. Du gör det fast du inte vill då. Ja, det har väl hänt. Okej, men... Du vet, Alexander, lyssna nu. Men varför skulle det vara annorlunda? Pappa, nej, men får jag bara fråga? Varför skulle det vara annorlunda? Katastrofen som du tror. Varför skulle det vara annorlunda om vi hade en relation? Om det händer ibland? Alltså, säger du att du inte skulle göra det då säger du att det är upp till oss. Det är helt klart att det kommer vi inte kunna ha. För med den inställningen du har och tydligen den jävla mindfucken jag är... Vad är det för inställning jag har? Vad är det för inställning jag har? Då gör vi så här att vi måste ha två vettiga sociala personer. Men vad är det för inställning jag har som du menar? Ödmjukhet fattas hos oss båda, tror jag. Nej, det tror jag inte, pappa. Utan jag har ju fått lära mig the cold hard truth. Så här ska det gå till. Och den vägen har vi aldrig provat. Varje gång har vi provat som du vill ha det. Kan vi lägga locket på, avvakta och bara andas lite? Absolut, det är du som har ringt till mig, smsat till mig och så vidare. Ja, för ibland behöver man ta en time out. Bara andas lite, jag behöver det. För annars så blir det bara pannkaka. Okay. Jag andas på nu, men alltså grejen är jag fortfarande så, när vi lägger på nu kommer jag råda frågetecken om vad du menar när du säger att det händer ibland att du dricker och drogar, men hade vi haft en relation hade du inte gjort det. För då säger du indirekt att din ansvaret för din nykterhet är upp till oss. Och det du säger då till oss som söner som är medberoende och oroliga för dig är att hade ni umgått som mig skulle jag inte droga. Och det är ju manipulation. Det där har ju varit sin du eller någon annan med att göra eller har ansvar för. Ingen annan än jag. Nej, men vi andas lite. Jag behöver det. Så okej. Okay. Lite tryck över bröstet. Det är bättre att andas och tänka klokt och smart istället för... Jag tycker jag tänker logiskt och rationellt och klokt. Ja, då gör vi så. Ja, yes. Mm. Elsa, din fru och barnbarnen. Yes, hej. Jättebra. Men du, ja. Kan vi höra sin annan då och prata vidare när vi har kanske tänkt till det? Jag har tänkt till det i alla fall. Jag har kanske blivit något klokare. Ja, du vet vart jag står. Det är väl om du kommer på en idé så får vi se vad jag tycker om den. Men Alexander, lite ödmjukhet. Kan inte du också ägna någon liten tanke åt att det kanske finns ytterligare någonting? Jag har gjort det varje gång. Jag vill prova något nytt som inte har provat. Jag vill inte gå en väg som vi har tagit förr som inte har funkat. Jag vill ta en väg vi inte har gått som inte vet om det provar eller ej. Om det funkar eller ej. Ja, nu gör vi det. Nu behöver vi inte hålla på med gammalt skräp som inte funkar. Vi har testat något nytt. Ja, det är det jag säger. Det är klokt. Ja, ja. Bra. Så fundera ut något du också då. Ja. Jag funderar både två. Det är jag jätteglad för. Yes. Hej. Hej då. Hej. Alltså wow. Hörrni, vilken frustration. Hela samtalet är bara. Jag har fått lära mig på nämndemansgården gälla. Att när den anhöriga hör av sig. Från missbrukets destruktiva vrå. Och menar att nu vill jag vara en del av familjen igen. Då har ni inga som helst skyldigheter till den. Utan menar missbrukaren verkligen det. Av hela sitt hjärta.
Då är missbrukaren villig att göra vad som helst, för att missbrukaren har ingenting att förlora, den kan bara vinna. Den sitter i en situation där allt är så jävligt det bara kan. Jag kan bara vinna på det här. Och det kommer ni märka med hur medgörlig människan är. Men ni märkte i julas, pappa, även då sa jag att vi skulle träffas med en alkohol- och drogterapeut inriktad på familjerelationer. Nej, aldrig i livet, för de bara skrynklar hjärnor och skit. Varje gång pappa kommit tillbaka och det varit efter hans villkor och man har bara landat i en relation och sen har det gått åt helvete igen. Det vi aldrig har gjort är att vi har jobbat efter en vårdplan där han ska tillfriskna från missbruk, där den följs upp. Där det är kontinuerliga samtal tillsammans med pappa och oss som anhöriga med en alkohol- och drogterapeut som säger stopp. Det här är hjärntvättning eller stopp, det här är gaslighting och så vidare. För det hade vi en kille som hette Staffan som alkohol- och drogterapeut som var med på många samtal mellan mig och Ludde och pappa och farfar och farmor och mamma för många år sedan. Han var dunder. Han sa stopp nu, för han synar farsan i sommaren. Farsan var tvungen att fan gå ut och grina ur rummet flera gånger av frustration. För att han kom inte runt honom. För att han jobbar med att syna missbrukare och deras lögner. Och vi sitter där som partisk familj liksom. Nej du Fredrik, nu är det så här, så att han var dunder. Och han vill inte tillbaka. För det var mardrömmen på jorden för honom, de där samtalen. För att han kunde inte hjärntvätta oss. Det gick inte. Och tvärtom, Staffan styrkte oss. Ni har rätt. Ni har inga skyldigheter. Det är han som har saker att bevisa för er. Ni har i alla år bara gett. Och som tack för det har ni fått skit. Nu är det hans tur att visa och så vidare och så vidare. Det sa han, och sen samma sak på nämndemansveckan gälla. Så att vem ska jag lyssna på? Alkohol- och drogterapeuter som själva har varit missbrukare, kommit ut på andra sidan och omvandlat sitt missbruk till kunskap och delat den med andra. Eller en människa aktiv i missbruk som inte ens låter nykter på rösten just nu i denna stund. Och jag sitter och ställer den här frågeställningen just för att jag ska höra själv hur jävla dumt det är. Det är väl klart för fan, för att hade jag bara varit tyst i huvudet, ja då hade jag gått och lyssnat på vad pappa säger. Så att det gäller att ständigt påminna sig själv om vad de faktiskt har sagt, alla de kunniga människor som själva har levt det livet pappa har levt, tagit sig igenom det, omvandlat det till kunskap och sen delar med sig det till andra. De ser ju alla de här signalerna, vet allting. Det är väl klart som fan jag ska lyssna på dem då. För att om jag ska se på den här situationen jag befinner mig i just nu, sida vid sida med det alla alkohol- och drogterapeuter jag någonsin har träffat har sagt till pappa, vare sig det är Jan Svedman eller Staffan eller de på nämndemansgården gälla, vem det än är. Så det som pappa gör nu, det går emot precis allt det de har sagt. Och pappas beteende är precis som det alltid har varit. Han är inte medgörlig, för ni hör ju själva, han är inte villig att rucka sig en millimeter. Utan han beklagar sig och tycker synd om sig själv i princip för att han inte har pengar. Hade han haft pengar nu hade han inte tagit sig till någon. Han har inte pengar nu, då är han gråtmild och så här. Han är bara av sig när han vill ha pengar. För när han har pengar hör han inte av sig, det kan gå månader. Och sen så heter det så här och han vill tillbaka. Men han kan inte vara medgörlig, han säger själv att det händer att han drogar och dricker ibland. Men han vill ha en relation med mig och jag har 3 barn. Alltså va? Alltså jag växte upp med en tillvaro i spillror på grund av att han dricker och drogar ibland. Och nu ser jag att han fortfarande gör det ibland. Vad är det som då får honom att tro att jag på riktigt vill inleda en relation med honom? Ni hör ju alla att han förstår ju inte vad jag säger när jag pratar med honom. Och sen så märker ni alla hur han fokus förflyttar. Men du pappa, det här är. Sen målar in i ett hörn. Skulle du kalla dig själv för alkoholist och narkoman? För att varje gång han faktiskt har haft nyktra, klara stunder så har han absolut inte blundat för det. Jag är alkoholist, jag är narkoman. När han är aktiv i missbruk men vill snirkla hålla på då, nej, det kan man, för ni hörde ju själva hur det bara tog stopp. Jag trodde han hade lagt på till och med ett tag. Tog tvärstopp, han var inte beredd på det. Och flera gånger i samtalet så kunde han inte ta sig ur det, och då kommer han vidare till något annat. Och han bara mumlar och mumlar i minuter så att jag ens glömmer vad jag skulle följa upp med. Och det är en metod han har haft i alla år. Alltså, man blir så mindfuckad. Det är som att prata med Olof K. När jag gjorde min intervju med Olof K, det var precis likadant. På exakt samma sätt. Ja, jag ska svara på det, men först. Och sen mumlar han i minuter och något annat. Och sen glömmer man sin egen uppföljningsfråga där man skulle ställa det mot väggen, som man vet att det här kan han ju inte svara på. För att han har bara mindless mumlat i minuter. Det är precis så farsan gör också. Det är frustrerande. Alltså vad är det han förväntar sig? När han ringer och gråter, eller när han skriver och vill ha en relation. Och sen, ja men vad har du tänkt då pappa? Det han säger i princip är att jag vill leva mitt liv precis som jag gör nu. Dricka och knarka, men jag vill att ni ska finnas i mitt liv också. Och det är väl för att kunna snylta av oss, eller att vi ska kunna möjliggöra. För att aldrig fan ringer han och bara vill fika. Annat än när han är abstinent och gråtmild och inte mår bra.
då ska man finnas där och plocka upp spillrorna liksom, av det som har orsakat att den själv är i spillror. Jag tycker inte, alltså jag tycker att det är så infekterat och så toxiskt alltihop det här. Och sen en till sak i det här samtalet med honom nu. Jag hör att han inte är nykter. Jag vet inte om det är efterspelet om någonting igår. Eller om han har inlett något nytt för dagen. Men alla ni som har sett min pappa på min kanal i alla år. Ni har sett honom i alla sinneslag. Ni har sett honom full, ni har sett honom hög, ni har sett honom full och hög. Ni har sett honom helt nykter. När ni hör den här rösten nu. Tycker ni att han låter nykter? För jag tycker definitivt inte. Du dör batteriet. Glöm inte Therese vlogg. Fäst i kommentarsfältet. Och anabola grisarna överallt. Jag finns på Memo, Real Rask, Instagram, ett enda ord. Glöm inte Therese video. Och anabola grisarna. Tryck på länkarna i video och kommentarerna. Nu åker vi hem och klipper ihop den här videon. Jag skulle vilja prata längre men batteriet har tagit slut. Så att vi får väl göra en follow up. När pappa har hört av sig och se vad han vill egentligen.